Nu ska jag ta och grilla en av mina absoluta favoriter. Det är tjocka revbensspjäll. Man skulle kunna använda tunna också om man vill, men de tjocka blir extra saftiga på grillen. Men innan jag lägger dem på grillen så har jag förkokat dem där inne på spisen i ungefär 1,5 timme. I den här förkokningen då som jag gjort så har jag kokat dem i vatten, koncentrerad äppeljuice, kycklingfond, liquid smoke som gör sån här härligt rökig smak, vitpepparkorn och svartpepparkorn. Så ungefär 1,5 timme på spisen och sen är det redo att köra dem på grillen sen. Så jag ska börja med att pensla med en glaze. Och glazen, den är också kokat ihop där inne på spisen innan jag tar ut den. Och innan glazen så har jag vitlök, det är rökig tabasco, det är sirap och soja och kycklingfond och lite vatten. Och det är viktigt att den ska vara söt och den ska vara het och härligt kryddig. Så att smaka av den innan du tar och penslar på den på köttet så vet du att du har precis så söt och precis så stark som du vill att den ska vara. Mycket glaze, det är gott. Att grilla tjocka revben som är förkokta, det går ganska snabbt. Ett par minuter per sida och sen är det klart. Sådär. Medan revben ligger på grillen så tänkte jag skulle röra ihop en god potatissallad. Så vi ska äta till allt det här goda. Och på den här potatissalladen så ska jag göra en sås. Och i den såsen så har jag vanlig vispgrädde. En god senap, Dijon. Majonnäs. Vinäger. Lite salt och vitpeppar. Sen är det bara att vispa ihop. Ja, det ser fint ut. Så nu potatissallad. Då har jag vanlig kokt potatis som jag har tärnat. Blekselleri som häller i en skål. Gurka. Och röd paprika. Och så på med den fina såsen. Och nu är det bara rör runt. Nu kollar vi hur det går för revbenen. Ah, det ser fint ut. Det här rökiga smakerna och dofterna och det söta och det starka. Det här det kommer bli jättebra. Nu är det bara att ta och lägga upp allting på en tallrik. Så jag börjar med potatissallad. Mycket gott. Smörja revben. Sådär, en härlig sommartallrik med grillade revben, en god potatissallad och en tomat- och rödlökssallad. Vad att äta. Mm. Fantastiskt. Det här är verkligen jättefint.